Har du problem med nyckelhanteringen vid ett medicinskåp på företaget så har vi en lösning på problemet. Det är ett medicinskåp med ett elkodlås monterat. Det här elkodlåset har 10 koder totalt. En chefskod och 9 användarkoder. De här koderna är väldigt enkla att ändra. Så om det byter personal så kan ni ändra koden och dela ut en ny kod. Det är 6-siffriga koder man använder. Och det sitter ett batteri på utsidan som du enkelt byter ut. Skåpet har en väldigt praktisk inredning. Bland annat har en avlastningsskiva som du kan använda när du ska dosera mediciner. Du har en pärm där du kan skriva upp anteckningar. Plats för pärm, plats för höga flaskor ifall du har sådana. Och de här hyllorna är flyttbara uppåt och neråt. Och det finns även plats för ett låsbart fack ifall man har speciella mediciner med, som man vill låsa in där. Som ryms då på ett hyllplan eller längst ner i skåpet. Det går att skruva upp på väggen, 4 hål på baksidan. Välkommen med beställning.